ligger på topp av den härliga listan, det är Loreen och Dani Saucedo. Tänkte kolla lite läget, se om de är nervösa eller om de inte bryr sig alls. Hej Dani! Är det här så att den blinkar när du är glad eller någonting? Ja, det eller när du är nervös?